Sen 2019 är jag lärare i Mariestad på institutionen för kulturvård. Och jag undervisar i bänksnickeri, traditionellt bänksnickeri. Och innan dess 28 år drygt på Skansen. Och det som jag kommer att prata om idag, det var väl ett projekt som började 2011 med Tottiska gården, och det var där jag kom in på det här. Jag är utbildad möbelsnickare och inredningssnickare, ska jag säga. Så det är det finsnickeri. Men jag börjar här då med hur det svängde kom in, och det började med att Tottiska gården, man hade en brandsyn på Tottiska gården och insåg att man inte hade utrymningsvägar från övervåningen, och då kunde man inte öppna för gäster. Man fick bara vara max 5 personer där, och då kunde man inte hålla det öppet. Och då startade en utredning som landade i ett utvecklingsprojekt. Tottiska gården var en malmgård från början som låg på Bondegatan på Södermalm. Byggdes 1770. Och det var Charles Totti och Maria Arvidsson som byggde den, och de var väldigt förmögna. Det stod även kungen och de stod högt i samhället. De stod kungen nära. Men det revs på 30-talet, eller på 20-talet, och på 1935 så hade man byggt upp något som man kallar för Tottiska gården. 2011 blev den här brandsynen och man stängde, och då hade man inte gjort några ingrepp i huset, kan man väl säga, sedan 35 då. Och man byggde ett hus i staden som inrymde 4 rum. Så det var egentligen 4 rum som man flyttade dit. Och sen utöver de rummen så hade man från början ett Bellmanmuseum. Sen plockade man bort det och så inrättade man ett bibliotek. Och då, jag ska se om man kan byta bilder i ett av rummen. Men sen visade det sig att böckerna inte trivdes så bra där. Sen hade man det här som en förrådslokal. Utvecklingsprojektet blev att man skulle utveckla även Tottiska gården med rum som inte blev följde med flytten. Och då kunde man göra det i bland annat det här rummet. Så det här rummet är egentligen delat i 2. Och man har även lyckats inrymma en utrymningsväg. Det bestämdes ju också att vi skulle tillverka de här snickerierna med handverktyg dels för en trovärdighet, för att försöka få samma resultat som på den tiden. Och i de här 4 rummen som vi har gjort snickerier i, så har det varit bröstpaneler till 3 rum, ett antal halvfranska dörrar, en helfransk dörr, 3 fönsternischramverk som vi ser på den här högra bilden. En tapetdörr som står uppställd där, bara grundmålad också. Så det var ganska mycket omfattande snickerier. Och allt var meningen att vi skulle göra för hand. Men som ni ser så har ju den här fönsternischen ett svängt ramverk. Och
Se, där har vi en bild. Med flytten till Skansen så följde det med husdelar som hade blivit uppsatta som hamnade på vinden. Och i de här husdelarna så fanns det ett svängt foder, fönsterfoder och två svängda fönster med ramverk. Frågan var ju hur de här var gjorda. Och det hade inte jag en susning om. När det blev en fråga om vi kunde tillverka det, då var jag den som högg på det här. Att vi skulle göra det för hand. Och utan att veta egentligen hur det skulle gå till. Utan det blev en utmaning då. Ska vi se. Här är de. I den här utmaningen blev det också att jag sökte ett gästhantverkarprojekt på hantverkslaboratoriet för de svängda snickerierna. Och med det projektet så fick jag kontakt med universitetet och fick min föregångare Thomas Karlsson som handledare. Och vidare i det projektet så fick jag även kontakt med Norge och där i Norge så har de någonting som Norskt Hantverksinstitut håller i och det är en form av hantverkssamlingar. Jarle Högstmyr har hand om trähantverk, de som håller på med trä och har koll på vilka hantverkare som jobbar traditionellt med trä. Och i och med mitt projekt så blev det att det ordnades en hantverkarsamling runt listverk och inramningar kan man säga. Och med det så var det en samling i Norge, i Trondheim, där vi var 5 stycken som jobbade runt det svängda fodret. Och med en hel dags klurande och funderande på hur vi skulle angripa det här så drog vi igång och byggde verktyg då för att eventuellt kunna tillverka det här. De verktyg, vi hann inte, vi hade 3 dagar på oss, vi hann liksom inte riktigt klart med det där. Så jag fick med mig de här hyvlarna som producerades tillbaka till Skansen och färdigställde en svängd nothyvel. Nu har jag en liten hund där som stör mig. Jag ignorerar honom. Det här med verktyg. Jag har också i hela projektet gått igenom verktygssamlingar och kikat på verktygsspår. Nu är de här snickerierna så väldigt fint tillverkade så på framsidan av snickerierna. Den synliga sidan så saknas det verktygsspår i princip. Men på baksidan kan man ju avläsa alla möjliga verktyg. Men det är ju för att försöka hitta en metod till hur de här har varit tillverkade som jag har gått igenom och letat verktyg för det. Det stora skåpet där tillhör Nordiska museet nu då och det är en hyvelsamling från Knut K.
Carl Edbergs snickeri. Det här är en del av alla de hyvlarna som ett snickeri som låg i Stockholm. Som skänktes till Nordiska museet. Och i den samlingen finns det faktiskt lite hyvlar för att hyvla svängda snickerier. Sen i litteratur har vi, den här kom i en nyutgåva ganska lagom till det här projektet. Lost Arts Press har gjort en faksimil av André Jacobs Robås. Han var själv snickare och har gjort väldigt fina beskrivningar på verktyg. Och han har också förstått vad det är som är viktigt och visa med sina bilder, vill jag påstå. Nu ska vi se här. Nu händer någon liten grej på skärmen här. Nu hoppar den över. Ska vi se om vi kan backa tillbaka. Jo, men det är där. Nere till höger, eller till höger i bild där, så håller jag i en hyvel och det finns även en liten bild uppe där. Det vi kom fram till var ju att en hyvel med väldigt kort kula klarar ju en viss radie, även om hyveln är rak. Så för att hyvla svängda snickerier så kan man ju ha korta hyvlar. Eller så får man göra hyvlar som är svängda. Men en kort rak hyvel klarar en viss radie. Så då blev det ett antal hyvlar efter det då. En av deltagarna i Norge gjorde en liten skiss för att hyvla fram det här fodret som är en kolonnbasprofil, kan man kalla den. Och till det här fodret har det gått åt att 7 olika hyvlar, profilhyvlar plus en nothyvel, en ställbar nothyvel. Så man får hyvla den i olika steg då för att ta fram den. Till det raka fodret gick det åt 8 hyvlar. Då var det en av profilerna blev sammanslagen i den svängda hyveltillverkningen. Så det var lite skillnad där. Men de ska ju ändå mötas, de där fodren, så funkar ju. Så där är de hyvlarna som kan göra det svängda fodret. Det här är ju i ett projekt, så att vi jobbade ju under viss tidspress, och med tiden så har jag väl förstått och lärt mig lite mer vad som krävs för bra hyvlar. Så några av de här hyvlarna skulle jag välja att göra lite annorlunda om jag skulle göra om det här jobbet idag. Gå vidare. Denna hyvel till höger här är en hyvel som jag skulle gärna vilja kopiera. Det är en svängd nothyvel som finns med i den här boken. Och det är en ställbar svängd nothyvel. Och nere till höger så ser man undersidan på den. Och jag tror som det ser ut att den här stålsulan, plåten, stålplåten, den är möjlig att
ställa in så att man både kan hyvla konvext och konkavt med den. Så det där är en dröm att få lägga lite tid på att tillverka en sån där. Det ska det bli någon gång, tanken. Okej, men nu är vi på det svängda fönsternischramverket då. De här två fönsternischramverken blev ju förlagor till de nya vi skulle göra. Vi tillverkade ju tre nya. Oj, nu hoppar jag lite snabbt där. Och på i det här då ramverket så har vi en ramverksprofil och sen har vi ett svängt notspår där fyllningen ska sättas i. Och jag visade ju en svängd, den svängda nottyven där som var ställbar, men det var ju ganska avancerat arbete. Men skickade frågan till Norge och fick en några bilder på en svängd nottyven som Tor Aga hade hittat utanför Trondheim på en gård. Den här hyven saknar stål. Men utefter de bilderna tillverkar jag en hyvel för det svängda notspåret. Och den vänstra bilden där är till ett ramverk. Sen hade jag ett ämne till och då gjorde jag det extra svängt för att testa helt enkelt. Och det funkar ju fantastiskt bra. Det är en ganska enkel hyvel att tillverka när man har gjort några stycken. I den här hyveln innehåller bara ett rakt stål. Och sen så får man göra kroppen svängd då. Där är den hyveln som gör ramverksprofilen i fönsternischen. Det man kan titta på den där, det är att här har jag liksom fattat en grej till med att hyvla svängt. Det är att om man rätar upp stålet, att den har en brantare vinkel, så klarar den lite mera motved. För det är ju det som är problemet här. Du får ju mot fiberriktning och risk för urslag. Så ett brantare stål och en liten spånöppning gör att man kan klara ganska svår motved också. Mm. Så där ser det ut nu i den miljön då. Så där är helt nytt rum. Och det är rummet öster om salen kallas det för. Så det är en rekonstruktion då. På Tottiska gården, Malmgården. Så fanns det ett rum som kallades så. Så nu har vi hyvlat konkavt och i båge. Sen finns det ju konvexa snickerier också. Och det här är ett hus på Ragvallsgatan, Södermalm. 30-talet revs det här. Det byggdes 1760-tal. I varje hörn i salen här så fanns det ett hörnskåp med fyra dörrar, svängda dörrar. Så 16 dörrar totalt har det funnits i den här med svängda snickerier. De dörrarna lyckades jag komma över. Ska vi se vad vi har där. Eller 8 av de dörrarna fanns kvar. Det här stadsmuseet rev det här huset på 30-talet och magasinerade. Och sen så hamnade
en del av den här. Det var, tanken var väl att Skansen skulle bygga ett hus, en tidningstryckeri, men det blev inte så. Det blev en järnaffär. Men, och då hade de erbjudit oss en timmerstomme, men det fanns inte. Men lite inredning fanns kvar. Men den blev aldrig använd. Då blev det ett nytt gästhantverkarprojekt. Och det handlar om att hyvla konväxt. Och jag har letat ganska mycket i verktygssamlingar. Och det finns hyvlar för konvex hyvling. Men de är inte, de är väldigt sällsynta. Mycket mer sällsynta än konkava hyvlar. Så det, jag har bara sett ett fåtal. Men en konvex yta kan man faktiskt hyvla med en rak hyvel. Det är bara att man lägger an precis vid stålet. Och sen får man försöka hyvla så jämnt som möjligt. Och det går ganska bra. Här är ramverksprofilen på dörrarna som jag tillverkat en hyvel. Och sen är det min kollega Patrik Jarefjell, min kollega på i Mariestad, som provar. Vi hade en liten workshop och fick väldigt fin snits på att hyvla den här fyllningen i dörren, frisen där. Den är lite mer, det är lite mer avverkning på den, så att det är lite svårt att få en jämn hyvling, men Patrik var riktigt snitsare på det. Ja. Det här, en liten spanöppning gäller att få till då för att få ett bra resultat. Skarpt och lite brant lutning på stålet. Det här är något helt annat. Men det handlar ju också om att välja virke. Och det här är ett lådförstyck i en svängd rokokobyrå. En dambyrå som Jöns Ljungberg har gjort. Och i lådförstycket så har han ju valt någonting som jag tolkar som hungerved. Och det är ett annat område som intresserar mig. Hungerveden är extremt tätvuxen, väldigt lätt och har låg densitet. Men den är väldigt fin att skära i. Och jag menar att snickarna som har jobbat med svängda snickerier och ja, där är mer komplicerade snickerier som har valt virket med ganska stor omsorg. Så det är lite grann det som jag bara slängde in den där bilden, för att här tolkar jag lådförstycket som hungerved. I övrigt är lådan ordinär fura. Sen är den fanerad på utsidan och så. Men i den här svängda fronten så var det hungerved då, för att det är så mycket avverkning där. Ja, jag tror att jag höll tiden ganska bra. Här, om man är nyfiken och inte har sett, så finns min totiska snickeri dokumenterat i en film. Och även på en blogg så finns det lite om mitt svängda arbete. Så, och filmlänken ligger nog på Facebook-sidan också. Jag tror att jag la den i kommentarsfältet där. Till er här. Ja.
Tack så mycket.